till ett nyhetssvep från 5 Juli-stiftelsen. Idag hade jag tänkt att vi ska gå igenom några saker från de senaste veckorna som jag tycker förtjänar mer uppmärksamhet eller debatt eller som kanske rent av helt har kommit bort i nyhetsflödet. Och vi ska börja med Anonyma simkort. Där har regeringens utredning överlämnat sitt förslag till inrikesminister Damberg. Och eh, som väntat så föreslår utredningen att anonyma simkort ska förbjudas, vilket ju också är någonting som bland annat har framförts i regeringsdeklarationen. Så att det inte är direkt någon nyhet. Utredaren av det här eller ordföranden för utredningen, eh, Sigurd Hojman. Eh, det är en intressant person för det är bland annat han som också utredde datalagringsdirektivet åt regeringen när Europadomstolen sa att datalagring inte kan tillåtas, att den strider mot de mänskliga rättigheterna och att man därför upphävde hela EUs datalagringsdirektiv. Hans utredning kom dock fram till att Sverige ändå kan fortsätta med datalagring trots att man inte har kommit runt de problem som EU-domstolen pekade på, eh, så utredaren kan väl möjligtvis betraktas som något av en torped från regeringens sida som eh, inte kanske så mycket utreder allsidigt som lägger fram de förslag som regeringen vill ha. Men så är det ju med nästan alla utredningar nu för tiden. Men till sakfrågan. Anonyma simkort. att förbjuda dem? Ja. Eh, det är ju möjligen som så att brottsbekämpning kan underlättas om man förbjuder anonymitet. Men jag menar, brottsbekämpning kan, man kan motivera vad som helst med brottsbekämpning. Jag menar, man skulle kunna övervaka alla dygnet runt, överallt, hela tiden. Och det skulle vara ett effektivt sätt att bekämpa brott. Men så vill vi inte ha det därför att vi vill inte ha en sån inskränkning av vår frihet. Så att här har man då dels gjort anonymitet till något suspekt. Vilket jag tycker att det inte är. Människor ska ha rätt att vara anonyma. Det är inget brott att vara anonym. Och sen så tycker jag att man tar för lite hänsyn till de som verkligen kan behöva anonyma simkort, anonyma telefonkort av helt legitima orsaker. Det kan till exempel handla om misshandlade kvinnor som behöver en telefon men en telefon som inte är spårbar därför att de behöver komma bort från, från män som misshandlar dem. Det kanske är personer som ringer krislinjer eller BRIS eller någonting annat som inte gärna vill skylta med sitt namn. Det kan handla om turister som inte har en svensk adress. Någon kanske vill ha ett separat telefonnummer att använda i dating-sammanhang. Och det finns ett absolut behov av anonyma telefonkort när det gäller att tipsa media. Om du är en whistleblower och vill avslöja någonting allvarligt för media så är det ju inte säkert att du till att börja med i vart fall vill skylta med ditt, eh, ditt namn. Och eftersom myndigheter och kommuner ofta idag, och även företag för allt i världen, eftersöker människor som har tipsat media, så är ju de anonyma simkorten här en, en förutsättning för att många whistleblowers ska kunna träda fram överhuvudtaget. Så det här är ett förslag med många negativa konsekvenser och jag tycker att det borde stoppas. Också över till EU. Här har EU-kommissionen vid flera tillfällen eh, oroat sig över desinformation och eh, felaktiga nyheter, fake news med mera. Eh, och I samband med detta så har, har kommissionen eh, uttalat att man vill se att de sociala digitala plattformarna eh, promotar auktoritativt innehåll. Alltså inte auktoritärt, utan auktoritativt som i trovärdigt eh, godkänt, respekterat eh, och det här väcker ju då naturligtvis en del frågor. Och eh, den eh, duktiga och enträgne ledamoten av Europaparlamentet, Patrik Breyer, som är piratpartist från Tyskland. Han har därför ställt ett antal viktiga frågor till EU kommissionen. Eh, han vill veta eh, Dels vilka källor och vilket innehåll som avses. Vad är det EU-kommissionen vill att människor ska få del av för information och nyheter? Eh, två. Vem ska bestämma över detta? Eh, det finns massor med olika aktörer inblandade här. Eh, dels har vi då staten eller EU som har det här önskemålet. Eh, dels så har vi plattformarna själva, som kan, kan promota eller censurera saker. Eh, dels har vi olika grupper av factcheckers ofta med ekonomiskt stöd från eh, etablerad media eller staten. Och som därmed kan misstänkas ha en, en något tiltad agenda. kanske eh, Och så har vi den enskilda användaren. Eh, det framgår inte av EU-kommissionens eh, olika uttalanden var man vill att beslutet om vilka nyhetskällor som ska promotas ska fattas. Och det här är ju naturligtvis en viktig fråga som, som man gärna vill ha svar på och som Brejer ställer till EU-kommissionen. Och så avslutar han med att undra, bör inte användarna få bestämma vilka informationskällor de vill ta del av själva? Och det ska bli intressant att se kommissionens svar på dessa frågor och vi återkommer med det när svaret kommer. Och vi hoppar på ett liknande tema över till Sverige. Där har eh, två ministrar, Åsa Lindhagen, jämställdhetsminister och Amanda Lind, kultur och demokratiminister varit ute i en debattartikel eh, helgen i Aftonbladet. Uh, och uh, uh, där har han en del, en del oroväckande skrivningar. Uh, jag citerar ett stycke. ”Detta är inte tider att vara naiv. Vi har sett förut vad som kan hända när gränser förskjuts för vad som går att säga. Sett hur samhällen förändras i grunden, för att människor inte ska stopp för att stegen längs det sluttande planet föreföll så små och obetydliga. Det är hög tid att säga stopp." Slutsitat. Och det här är ju intressant. Det framgår inte av texten vilken information det är ministrarna vill stoppa. Och vi kan väl konstatera att om man ser till historien, eftersom den här högtravande artikeln är eh, inne på det spåret. Eh, så är det ju oftast kanske stater och eh, regimer, politiker och eh, ofta envåldshärskare eller eh, auktoritära system eh, som eh, <hör> eh, begränsar vad som får sägas rent historiskt. Men jag tror inte att det är det som de två ministrarna är, är ute efter. Men det lämnas massor med, med öppna frågor här. Hur ska man bedöma det här? Vad är det som är problematiskt? Vems yttranden är det man uppfattar som problematiska? Och vilka principer ska, ska i så fall styra för om man ska säga stopp? Uh, det här är en, en, en luddig text. Uh, och eftersom den är skriven utifrån ett miljöpartistiskt perspektiv så tror jag inte heller att det handlar om, om den begränsande yttrandefriheten till exempel inom akademin. Uh, som vi ju ser många exempel på. Utan uh, det här handlar om, om hot och hat och rasism och identitetspolitik. Där man vill begränsa det fria ordet. Och det här är naturligtvis problematiskt. Speciellt som man inte, inte berättar hur det ska gå till och vem som ska bestämma och exakt vad det är man vill förbjuda. så att, Det kan vara god anledning att hålla ett öga på vad, vad de här ministrarna från Miljöpartiet har för sig framöver. Och framförallt så, så är ju det störande i det här att man inte med ett ord nämner de problem som följer med en inskränkt yttrandefrihet. Så det här är en märklig artikel som är möjligtvis bådar illa för framtiden. Men som sagt, vi får hålla ögonen på det. Och avslutningsvis EUs nya förordning om terrorrelaterat innehåll online som nu håller på att förhandlas fram mellan EUs olika institutioner. Och som jag berättat tidigare så finns det en del problem med detta. Till exempel att flaggat material ska plockas ner inom en timme, vilket känns rätt orealistiskt. Och det faktum att man nu utökar filtreringen, uppladdningsfiltren till att även gälla innehåll. Vi har ju tidigare EUs upphovsrättsdirektiv som eh, bland annat har regler som innebär att det kommer att krävas uppladdningsfilter, för att hindra att upphovsrättsskyddat material laddas upp på nätet. Men nu ska alltså detta även utökas till eh, innehåll, information, nyheter och åsikter. Med, med det här, det här, eh, den här förordningen om terrorrelaterat innehåll. Och det här är ju problematiskt. För det första så är det ju då politikerna som bestämmer vad som anses vara terrorrelaterat. Så att eh, du ska inte vara helt säker på att du går säker bara för att du inte, inte är att betrakta som terrorist i traditionell mening. För det är helt och hållet upp till politikerna att bestämma. Och om man öppnar dörren till att eh, ha uppladdningsfilter när det gäller information, nyheter, åsikter med mera. Ja, då är det ju bara ett enda klubbslag i den politiska världen. Så kan man ändra detta från att bara handla om terrorrelaterat innehåll till andra åsikter, annan information, andra nyheter, andra uppgifter. Eh, och det här är en dörr som eh, jag tycker bör hållas stängd för att eh, våra politiker är helt enkelt så klåfingriga. Så att, att ger man dem den här möjligheten, då kan man vara rätt säker på att censuren och uppladdningsfilter kommer att omfatta mer än vad som från början var tänkt. Och det finns ju massor med saker som politikerna gärna ser att medborgarna låter bli att uttala sig om och sprida i dagens samhälle. Men skälet till att jag tog upp terror terrorrelaterat innehåll och förordningen i den här kärningen. Det är att det faktiskt har visat sig att i ett internt dokument från EU-kommissionen att terrorrelaterat innehåll på internet minskar. Man fortsätter alltså vilja ha nätcensur och uppladdningsfilter. Uh, vilket har visat sig vara väldigt problematiskt, farligt och, och medföra många problem. Men man fortsätter att driva den här linjen trots att mängden terrorrelaterat innehåll online ändå minskar enligt EU-kommissionen själv. Uh, så att det är väl ytterligare ett argument för att helt enkelt skrota hela den förordningen. Eller i vart fall fila bort de vassaste hörnen. Det där det var några av nyheterna från de senaste veckorna, eller en del av nyheterna som jag tycker att vi borde uppmärksamma lite mer. Det kommer inom kort en mer uttömmande film om förordningen om terrorrelaterat innehåll online och tills vidare så följer utvecklingen på femtejuli.se. juli.se. Tack för uppmärksamheten!